Miss Grey är redo för dig nu. Hur var hon egentligen? Hon var intensiv. Hon var fingerfärdig. Och framförallt, hon var bra på att fylla hål. Baby, you got me. You got me. Oh, you got me. You got me. Har jag plank? Lite. Spotta mig i ögonen. Så nice. Vad händer nu? Det är så kul att visa tänderna. Vänta. Så jag, du kan visa. Vänta, gapa. Jag filmar. Filma jättenoga. Gapa. Gapa in. Nära. Maja. Okej.